Hej! Välkomna till en liten pysselstund här med oss på Bibblan. Snart är det ju Halloween som säkert många är bekanta med. Och vi har förberett... jag har en kompis med mig här idag som jag kanske skulle presentera. Om man inte redan har gjort det själv. Förberett små pysselpåsar här. Och jag tänkte visa er lite grann i den här filmen vad man kan göra med pysslet i den här påsen. Så vi ska sätta igång och göra spöken och spindelnät i min plan. Så häng med så får ni se. Ja, du ska få. Med i påsen ligger bland annat 3 stycken pinnar. Av de här och lite garn ska vi nu göra ett spindelnät i tanken. Det är lite olika färg på garnerna som är med i de här påsarna. Men det är halloweeniga färger och jag tänkte att vi kör grått här nu. Så den första utmaningen är att fixera de här pinnarna så att de kommer vara ungefär som en snöflinga kan man tänka, eller en stjärna. Den ska se ut så här. Det är lite trixigt och ibland så halkar pinnarna iväg åt olika håll. Men man får försöka på något sätt att ta garnet och vira runt de här pinnarna för att fixera dem. Det här går att justera lite i efterhand också. Det blir inte exakt, men jag har hört att halloweenspindlar gör lite trassligare nät än vanliga spindlar. Så det är absolut ingen fara. När vi har fått de här till en liten stjärna så ska vi helt enkelt börja att snurra runt de pinnarna för att få till det här fina nätet. Så jag brukar göra en över, under, över. Efter att ha testat lite olika varianter så har jag insett att det här fixerar pinnarna bäst. Sen kan man köra lite 2 varv, 3 varv. Det är lite som man vill. En halloweenspindel spinner väl sitt nät lite som den känner för, tänker jag. Så det är bara att köra på några varv. Runt så här. Ser ni? Nu börjar det likna någonting. Vi kör vidare. Man kan ju ta vanliga pinnar tänker jag också utifrån skogen också. Det behöver ju inte vara sån här glasspinnar eller liknande. Utan det går ju bra egentligen med vilka pinnar som helst. Men här har vi i alla fall stoppat ner de här. Så man har kört runt så man tycker att nätet ser hyfsat bra ut. Sådär någonting. Då får man knyta fast, det här är lite trixigt, men man får göra liksom en knut på sista pinnen där man bestämmer sig för att sluta knyta till. Sen har man ett nät som man kan hänga eller lägga någonstans. Till det här så behövs ju en liten invånare också. Som i det här kittet kommer ni såklart hitta en spindel. För det är ju någon som har spunnit det här nätet och det är den här lilla kompisen. Så där har ni enkelt gjort ett pyssel. Så där kan man ha och dekorera bordet med, hänga upp i fönstret eller lite vart man vill. Ganska fiffigt och enkelt att göra smidigt själv. Nu ska vi göra ett litet spöke tänkte jag. I den här påsen så får ni med en flörtkula. Men vill man göra fler spöken än de som är i påsen så behöver man faktiskt inte en flörtkula. Man kan göra med vanligt hushållspapper. Ni hade en bit som... Här. Då tar man helt enkelt en bit hushållspapper, bara enkelt så, knäller ihop den till en liten boll, någonting sånt där, stoppar den i mitten på servetten, antingen kan man göra dubbelservett så att det blir lite flaxigare spöke eller så kan man ta en servett, det beror på lite grann vad man har tillgång till och vad man känner för. Sen knyter man helt enkelt runt med någon gummisnod, snöre, tråd, presentband, vad som helst funkar egentligen. Jag tar lite svart garn här idag. Och så knyter jag bara en rosett. Jag tycker att det ser lite fint ut när spöket har en stor rosett runt halsen. Det blir nästan som en halsduk eller liknande. Eller en jättestor fluga. Sen kan man ju rita valfritt på det här spöket som man vill. Jag väljer att rita svarta ögon idag. Så jag gör helt enkelt 2 spökiga ögon. Och voilà! Här har vi en ny liten kompis. Och svårare än så var det faktiskt inte att göra det här pysslet. I påsen så kommer det ligga lite fler överraskningar. Men det kommer ni upptäcka när ni hämtar de här på biblioteket. Och de här fina pysselkitten hittar ni nere i bibliotekets entré. Och vi har satt fast dem på bokkassar. Och i bokkassen så finns det självklart bra böcker som passar nu till Halloween med läbbiga och spännande berättelser för er som törs. Så
Kom hit, välkomna och ta en liten påse, ta hem pysslet och läs berättelser. Och så får ni jättegärna fota era skapelser där hemma och skicka till oss. Det vore jättekul att se hur det har gått för er. Kul Halloween! Eller läskig Halloween kanske man ska säga. Det kanske inte ska vara så trevligt, det kanske mer ska vara läskigt. Hejdå!